Du fortjener hele verden. Skal jeg ha hele verden til? Jeg vet at det går folk i soknen og taler om Amerika, sprider løgner om rik jord og gratis mark. Skal vi dømme våre barn til et liv i elende bare for at vi ikke tørs tenke själva? Jeg forstår ikke. Amerika. Den bördigaste jorden er om vi ger bort den helt gratis. Og det er ingen som svelter. Om vi reser så långt bort så kommer vi väl aldrig hem igen. Är det vi som flyttar in i det här landet? Eller är det landet som flyttar in i oss? Du har ingen aning om vad Amerika är för något. Du vet ingenting. Varje människa har krafter i reserv. Tro mig. Håll taget. Håll taget. Är vi hemma nu? Hur länge ska vi vara här? För alltid! Nej! Jo, för alltid! Har vi flyttat? Ja, vi har flyttat hit! Nej, vi har inte det! Jo! Jo! Tror du inte mig?